gången. Dit gröna molnen där borta. Och ploppar upp så att det bara... Oj, så mycket mer. Ett annat håll som månen. Mer. Jag kan inte riktigt vänta för det var så mycket moln. Och isen börjar lägga sig ner till höga med sand. Och isen lyser till. Och Danmark ligger där. Tidningen är så, eller kvällen, på eftermiddagen. Men nu så kommer den riktigt. Tidningen är variant. Det är faktiskt tidningen runt om hela alltid. Alla riktningar. Dina fingrar svär, månen och stjärnorna som du ber. Var är då en människa, att du tänker på henne och våra rymden. När jag ser din himmel, dina fingrar svär, månen och stjärnorna som du ber. Jag håller med och hindrar det till ingen gång. Skulle det bli. Det är inte man som behöver göra.